Yo, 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 what's up, people? What's up, what's up, what's up? Okay, daily challenge idag. Nuclear plant. Så det kommer gå då. Och det gör vi med vår super off-road. Okej, då kör vi. 1, 2, 3, 10. Okej, sista gången. Nu kör vi. 1, 2, 3, 10. Japp. Det gick jättebra. Riktig jävla dålig runda. Men tack för denna gången. Vi ses nästa gång. Bye bye people.